Hej, Axel Pettersson heter jag. Jag är alldeles ny i den här branschen, höll jag på att säga. Jag har jobbat på Wikimedia Sverige i en månad nu. Som nummer två anställd. Vi anställde en föreningssekreterare i februari och i maj så började jag som kontaktperson mot museer och skolor. Det som vi inom Wikimedia-världen kallar för GLAM. Galleries, Archives, Libraries and Museums. Det är inte helt nytt för mig. Jag har suttit i styrelsen för Wikimedia Sverige ett par års tid och gjort det här ideellt, men försökt hitta den här tiden där jag kan smita lite tidigare från mitt jobb, och de på museet som vi ska ha ett möte med kunde stanna kvar lite längre. Och när jag var föräldraledig så fick min lilla kille följa med på möten, så han har varit på Nordiska och på Riksantikvarieämbetet och KB, och han har varit med på diverse workshoppar och tillställningar så länge det gick innan han blev trött och inte ville vara med. Wikipedia och Creative Commons är temat för dagen, och allt som finns på Wikipedia är ju fritt licensierat. Inte lika fritt som Creative Commons, för att vi tillåter ju inte någon commercial och någon derivatives, utan vi begränsar oss till dela lika och attribuering. Så att de licenserna får inte vara med. GLAM-arbetet. Jag använder mig av GLAM, men det motsvarar ungefär ABM, och jag kommer få skäll emellanåt för att folk inte vet vad GLAM är, men jag tycker att jag pratar om det ena i ena läget och det andra i andra läget. Och det betyder ungefär samma sak. Det som är utöver är ju archives som, nej, galleries som inte riktigt finns i Sverige, men som vi har med från sidan. Samarbetena med GLAM-instituten kan ta sig i olika skepnader. I Sverige så har vi börjat med att arbeta med Nordiska museet. De var intresserade och ville ladda upp bilder från sitt arkiv. Så att i en donation så laddade de upp 1 000 bilder ungefär till Wikimedia Commons för att de skulle komma bättre till användning och kunna användas i artiklarna på Wikipedia. Det de insåg efter ett tag var att de bilderna är det ju fler som tittar på än på de bilderna som finns i deras egen i deras arkiv. Så att det är ett väldigt bra sätt att nå ut till en ny publik och att träffa nya intressenter. Det ger också trafik tillbaka, för att från varje sida på Wikimedia Commons bilddatabasen så finns det en länk tillbaka till Nordiska museets bilddatabas, så att det går att hitta rätt på bilderna där. Det går att uppdatera informationen, för att de beskrivningar som finns på Nordiska museets bilddatabas är inte alltid kompletta. Det kan fattas, det kan vara felaktigt. Och då går det att skicka ett mejl till dem och säga att det här kortet ser ut att vara taget i den här korsningen, så att den informationen kan ni lägga till. Så att man får tillbaka väldigt mycket av att dela med sig av sina bilder på Wikipedia också. Vi har precis nyligen startat ett samarbete med Centralmuseernas samarbetsråd. I måndags så hade vi den första delen av det. Vi var på Hallwylska museet och hade en fotosafari. Fotosafaris, normalt så åker man ut till något samhälle. Vi har varit i Skåne, i Leksand, i Roslagen och fotograferat saker som det finns artiklar om, men som inte har bilder eller som har gamla bilder och inte så bra bilder. Men nu koncentrerade vi oss på ett museum och hade hjälp av guiderna och personalen där, så att de berättade om föremålen. De kunde lyfta fram föremål ur montrar så att vi kunde fotografera. Och på fredag ska vi ha en uppföljning på den här fotosafarin, där vi ska träffas och ladda upp bilderna och kategorisera och beskriva och göra den delen av jobbet också. Alla de bilderna släpps ju under en fri licens och kan återanvändas, inte bara av museet utan även av personer som ska skriva en bok eller vill ha på sin egen webbsida eller ha i ett skolarbete. Så att det är ju ett annat sätt att
släppa material under fria licenser. Nästa del är en skrift som Lennart Gullbrandsson, som egentligen skulle ha varit här idag men som är i Löven på ett Europeana evenemang idag. Han har skrivit den här boken som heter Kulturskatter på nätet. Det finns, jag har några exemplar med mig så att de som är intresserade kan få en, men den finns framförallt på nätet så att man kan läsa den där och ladda ner den efteråt. Det är en handbok i hur man gör som ABM-institut för att släppa sitt material fritt. Vad man ska tänka på, vilka lagar och regler som gäller för upphovsrätt. Får man släppa hela samlingen under en fri licens? Eller måste man titta på när dog skaparen till de här verken? Kan man utgå från att alla som jobbar på ett museum vill släppa de bilder de har tagit i tjänsten fria, och var går gränserna för det? Sådana delar tas upp i den här och innehåller väldigt många tankar. Gör så här, tänk på det här, gör så här. Så att det är en bra skrift. Vi presenterade den för några veckor sedan på Kungliga biblioteket och hade i samband med den tävling också där några museer laddade upp bilder direkt på plats och fick positiv respons på det också. Wikipedian in Residence är ju en annan del i det här. Liam Wyatt var den första Wikipedian in Residence på British Museum för 3 år sedan ungefär. Sen dess så har det varit på väldigt många museum, och nu har vi fått våra första Wikipedian in Residence i Sverige. En Wikipedian in Residence är en wikipedian som är aktiv på Wikipedia och välkänd inom gemenskapen, Wikipedia-gemenskapen, som är i tjänst på ett museum eller ett arkiv, och i det här fallet Riksantikvarieämbetet som har tagit in 2 stycken. Dels en som ska berätta om Wikipedia, hålla workshoppar, vad man kan göra tillsammans, och en utvecklare som ska jobba med deras tekniska system och se hur kan man koppla ihop, vad kan man göra med Wikimedias API, hur kan man koppla ihop det med K-samsök, med Europeana, med Kringla och de andra tjänsterna som Riksantikvarieämbetet erbjuder. De kommer att jobba under hösten och vara med på möten på Riksantikvarieämbetet och se till att samarbetet mellan Wikipedia och Riksantikvarieämbetet blir så bra som det går att få. De kommer inte att sitta och skriva artiklar, utan de kommer att se till att artiklarna kan förbättras med det data som redan finns, så att det data som finns på Wikipedia kan komma Riksantikvarieämbetet till godo i att fylla på deras samlingar och deras databaser med information. Går jag för fort fram här? Jag hinner inte med att byta bild. Wikilove's Monuments är en fototävling som anordnades första gången i Holland 2010. Då fick de in 12,500 bilder under september månad på byggnadsminnen och saker som deras motsvarighet till Riksantikvarieämbetet har med i sina databaser. Förra året så var tävlingen i Europa, då var det 18 länder med, och i Sverige så fick vi in 5,500 bilder på platser som finns med i bebyggelseregistret och fornminnesdatabasen. I år så kommer tävlingen att vara öppen för länder i hela världen, så att än så länge är det ungefär 25-30 länder med. Och det här är ju ett väldigt bra sätt att få in nya bilder på platser som tidigare har varit ofotograferade. Jag kommer inte ihåg exakt hur många som var på ställen som inte hade bilder förut, men artiklarna på Wikipedia förbättrades ju oerhört mycket av alla de här bilderna, och det är inte bara en bild som tas på varje föremål, utan det är detaljer, det är olika vinklar, det är interiörer, det är statyer utanför ett hus och runt om.
Så att sådana här tävlingar är ju ett nytt och spännande sätt också för att få in bilder som sen då blir under fria licenser och kan användas till exempel av Riksantikvarieämbetet i deras databas. Platser som de inte har bilder på kan de nu ha bilder på också. Jag går fort fram. Och det var ungefär det jag hade tänkt att säga här. Så att ni får gärna fråga nu och ställa frågorna högt. Så, eller det hade en mikrofon där så att... Du. Får jag fråga? Självklart. Fast den kanske inte hörs. Är det så att... Är det bara Riksantikvarieämbetet ni samarbetar med och Nordiska museet? Alltså hur många institutioner inom ABM-sektorn samarbetar Wikimedia med? Än så länge så samarbetar vi med fler än dem. Centralmuseerna är ju 14 stiftelser och 17 museer. Så att under hösten så kommer vi att ha workshoppar på Naturhistoriska statens maritima museer, Historiska, Nordiska, och så är det ett till som jag inte har i huvudet direkt. Jag var uppe i Jokkmokk på Aitemuseet som är museet för samisk kultur förra veckan, så att vi kommer att starta ett samarbete med dem också. Det var någon som kommenterade att det var det första glam-samarbetet norr om polcirkeln. Riksantikvarieämbetets Wikipedian in Residence. Livrustkammaren, men ni ingår i CMS. De finns med där. Så att de... Jag kommer faktiskt inte ihåg alla de 14 rakt av, så att jag kommer inte att genera mig genom att börja räkna upp några av dem. Och sen... Ja, exakt. Men det finns plats för fler. Är det flera som är intresserade så är vi öppna för alla förslag. Och nu när jag jobbar med det här så finns det ju ännu större möjligheter. Tidigare så var det begränsningen att vi var en volontärorganisation som försökte samarbeta med professionella organisationer, och i samarbetet med Nordiska museet lärde vi oss att det var jättesvårt, för att sånt som vi hade tänkt att det här går fort att göra, det händer automatiskt, tog jättelång tid för att vi inte hann med allt det vi sa att vi skulle göra. Men nu finns det väldigt mycket bättre möjligheter. Frågor? Är det någon av er som har ett samarbete med Wikimedia? Eller har påbörjat det? Fler frågor? Fråga, hur gör man då? Om jag skulle vara intresserad, hur gör man? Mailar man dig då? Då kontaktar man mig. Jag finns på de här uppgifterna. Jag har kort med också, så att de som är intresserade kan få det för att hålla reda på mig. De här nedersta raderna, det är Wikipedia-länkar till min användarsida där jag presenterar mig, och där mina kontaktuppgifter finns också. Mm. Så att skriver man så på Wikipedia så hittar man mig. En fråga där. Hej. Det är ingen fråga, utan det var så att jag bad Svenska Fotografers Förbund titta på det här häftet Kulturskatter på nätet. Och det visade sig att de menar på att en hel del vad det gäller upphovsrättar inte stämmer. Ja. Så att de kommer kontakta er om de inte redan har gjort det. Vad spännande. Det. Ja, ja, det får så de att, jättegärna göra. Ja. Har du några konkreta exempel? Och när du pratar om det här med fotosafari och så också, när det gäller ideell upphovsrätt. Ja. Och du uttryckte det som att det blir fria licenser, men då måste man ju utgå ifrån att de som fotar ger upp sin ideella upphovsrätt också. Nej. Jo, för att deras namn, fotografens namn är ju aldrig med på de där bilderna, eller hur? De finns en länk bort. De finns en länk, okej. Okay. Ja. Man ger inte upp sin ideella upphovsrätt för att man använder öppna licenser. Den ligger alltid kvar. Enligt svensk lag så kan man liksom inte avstå sin ideella upphovsrätt. Så den finns. Ja. Den går inte att komma.
Och de som deltar i en fotosafari i Wikimedias regi, de vet varför de är ju medvetna om det från början. Så det är ju inte det så kan att inte vara något problem. Nej. Ja. På fotosafari som Wikimedia Sverige anordnar. Ja. Och det här med att namnet inte syns vid ett foto på en Wikipedia-artikel. Det är diskussioner om det lite då och då på Wikipedia om en del vill ha med sitt namn under bilden, men det gemenskapen har kommit fram till, Wikipedia-gemenskapen är den här luddiga massan av de som redigerar och diskuterar på Wikipedia. Det är ungefär 1000 personer i Sverige som är aktiva som har mer än 100 redigeringar, mer än 10 redigeringar varje månad. Och i de här diskussionerna så är det kan komma in någon ny fotograf och säga att jag vill absolut ha mitt namn i anslutning till bilden. Men det vi har kommit fram till och som vi tycker oss ha stöd för i Creative Commons lagar och regler är att det räcker med att man får upp namnet när man klickar på bilden. För att då kommer man till Wikimedia Commons som är bilddatabasen och där står det vilken skapare det är, vilken licens bilden har. Alla de detaljerna finns där. Så att det är inte så att det försvinner, man avsäger sig precis allting. Utan de detaljerna finns där, men de finns inte precis vid bilden. Utan man måste klicka på den för att få se det. Men det är jätteintressant att få deras synpunkt på den här boken också. Det är lite enklare också. Det är lite enklare. Det är lite enklare. Fler frågor? Reflektioner? Funderingar? Should we leave the floor for Martin? We'll do that. I think we can actually go and check it. Yeah, no. We måste få ner hennes film. Ah, okay. So it's done then. All right. Sorry. Yep. Okay, my name is Maarten. I'm from the Netherlands, so I'm speaking English here today. If I speak too fast or if you don't understand what I'm saying, just raise your hand and I will try to rephrase what I'm saying. I will talk about Europeana and Creative Commons. Well, most of the Europeana people are now in Leuven, like Wikimedia Sweden also said. So this is not really my topic. I'm not, but I do know a lot about it, only I didn't work on it. I am a open content advisor at Kennisland. Kennisland is a think tank in Amsterdam. We devise innovations in several sectors. Among one of the is the cultural sector. And we would try to strengthen a knowledge economy or a knowledge society. Kennisland is one of the partners in Creative Commons Netherlands. So we back Creative Commons in the Netherlands. Next to the Waag Society and the Institute of Information Law, Information Rights. And Kennisland is a partner of Europeana, where we write the licensing framework. So we describe how Europeana deals with licenses and rights information. And in that, we are involved in Europeana Connect and Europeana Awareness, which are two big projects of Europeana. So the Europeana licensing framework is a framework that deals with everything copyright and related rights for content that is in Europeana. And that can be summed up in a diagram. In the center, in pink, you see the Europeana website itself. And then there are two tracks. On the left side, you have all the metadata from the cultural institutions. And the right, all the information that we get from users that contribute to Europeana. And I will focus only on the left part of this diagram, only on the metadata and content that is ingested by Europeana through content providers, so through archives, galleries, libraries, and museums. And that is mainly dealt with the data exchange agreement, which I'll talk about a little bit later. But before we talk about that, we need to have three definitions clear: as content, what are previews, and what is metadata. If one of these is not clear, then a lot of confusion can
can arise. So let's talk about this first. So Europeana builds on three layers. First, the layer of digital objects, which are the digitized photos of paintings on the websites of the institutions. Then Europeana can get previews of those. So they don't actually ingest the digital objects themselves. They do not have copies of the digital objects. They create previews. And on top of that, we have a metadata layer. And a metadata is a descriptive layer, descriptive information about the actual content on the side of the provider. So these two are the only two layers that Europeana has. It doesn't deal with the content. It only deals with previews and metadata. And these two are, in a copyright sense, a copyright perspective, the same object, the same copyrighted work. A smaller version, a lower quality version of a scanned painting has the same copyright as the original work, or as a digitized work. It's even so that if you digitize a painting in most of European countries, right on a frame, then the copyright of the original painting comes over to the digital object, except for in Great Britain, I believe. So this should be seen as one copyrighted work. And that copyrighted work is covered by the EDM rights. I don't know if people are familiar with Europeana. And it's Europeana data model. It's a metadata descriptive model that structures information in such a sense that we can communicate this in a structured way to end users. So the rights information of these two layers are covered in EDM rights. And you can see that on the website. This is a screenshot of the Europeana website. And on the left side, you see a filter. You can see by copyright, and you have different kind of options. So you have give me works that are in public domain, give me works that are all rights reserved, give me works that are Creative Commons license, etc. And if we click on one of these items, you go to a page where you again see the preview in the top left corner, then the metadata on the right side, so it's the only thing that Europeana has, and rights information over here. We use a badge, a Creative Commons badge, or a self-device badge for other. So preview, metadata, and rights information. It also provides a link for the actual content, so not the preview, but the content in the just below the badge. And if you click on that link, you go to the website of the data provider. So that's the basic structure of Europeana. It ingests metadata, it creates previews, and it shows only the metadata and the previews, and it shows license information. So which rights statements are allowed in Europeana? First, and it's mandatory, the Creative Commons public domain mark. If a work is in the public domain, that means when copyright has expired, then we need to use the Creative Commons public domain mark. There's also a couple of other Creative Commons options, so the Creative Commons Zero public domain dedication and all other Creative Commons licenses. I don't know how much you know about Creative Commons licenses, but I can talk more and more about Creative Commons license as well. And we also have three rights reserved options in Europeana. Rights reserved options is when copyright has not expired and the content provider or the rights owner chooses not to use Creative Commons licenses. And then there are three types of statements we can use there. And those statements are specifically created for communicating as best to the end user how they can use the content on Europeana. So rights reserved free access means you cannot freely reuse it, but you have free access to it. And rights reserved restricted access means you need to sign up or you need to register or something else. And paid access is you need to pay to get to the content on the provider's website. We also have an unknown statement, which we use to filter out data in our portal. That's basically Europeana
all the right statements. Is this clear? Right. Then all these things are covered by the Europeana Data Exchange Agreement. The Data Exchange Agreement is between Europeana and all its data providers. So we have over 2,000 data providers, and everyone needs to sign this agreement, which states a couple of things. One is about previews, that you are encouraged to contribute previews, but it's not mandatory. So if you only want to contribute metadata, then it's allowed. But if you contribute previews, then Europeana shows them along the search results. Previews do not fall under CC0 waiver. I will come to that later. But have the same rights as the original object on the data provider's website. So on metadata, so that's the only descriptive information. We say that if you want to contribute onto Europeana, you need to do it within the Europeana data model, so the EDM. And you can decide to what level of metadata you want to contribute to Europeana. So if you only want to contribute the title and the name of a work, then you're allowed. Well, not exactly, but you can scale up as much information as you want to provide. And now is an important part, that all metadata that is provided to Europeana will be published under a Creative Commons Zero public domain dedication. And that's one of the tools that Creative Commons offers to ensure that everyone can reuse that data for any purpose. I mean, Europeana will always give you attribution, so we'll always say this information comes from this data provider. And the Europeana data use guidelines, I will talk a bit briefly about it later. So what is CC0? I don't know if people know what CC0 is or not, but CC0 is not a Creative Commons license, but it's a waiver. So using CC0, you waive all your copyrights in a work. And we have built that on three layers. First is the waiver. So you state you can use my work for any purposes. I do not want any copyrights on this work. So on this metadata in this case, and you can use it without permission. If that doesn't work in several jurisdictions, I don't know, some jurisdictions in the world you cannot waive your rights. For example, in France, moral rights are perpetual, and you cannot waive them. So then you give a license without restriction. This is all within one document, a license without restriction. So that means you don't have to mention my name, even if the law says you do. And if that doesn't work, we also have a third layer in this CC0 public domain dedication, which says even though the rights in my country, the copyright law in my country says that you need to mention my name if you want to use my work, I promise that I won't exercise the right to prosecute you if you don't. So that's a CC0. So everything on the CC0 can be used without restriction in all jurisdictions in the world, as if it was in the public domain. So what does it mean for Europeana if we use this as a tool? And why would we want to use CC0 on all our metadata? Europeana has about 22 million objects with all kinds of metadata on it, so all titles and creators and dates, etc., etc. But in Europe, we have something that's called database rights. And database rights says if you have a collection of data or facts, and then it's protected by copyrights. And that's the European Union. I don't know if Sweden, I don't know. But if you want to reuse on the internet all this metadata, that means that we have to say, well, this part is from that museum, that part is from that museum, that part. And then, for example, Wikipedia cannot use the metadata of Europeana. So then it becomes kind of useless on the internet. It doesn't have any value. And it doesn't create any value for the data providers as well. So that's why we decided to use Creative Commons Zero to say, well, all this metadata is free for all to reuse. And
alongside that, we publish a Europeana data use guidelines, which talks about how to use a metadata. And the use guidelines are non-binding, but can be attached to any Creative Commons license. For example, if you if you have something licensed under CC0, then you can use some tools in your HTML to have a little line there at the license saying this non-binding guidelines apply to this work. And if you click on that, you have a document provided by the data provider, which says if you want to use, you can use my work without permission for any purpose, but please keep these in mind. This and Europeana created that itself as well. It looks like this. Yeah, you can't read this, so sort of non-binding guidelines, and some highlights of them are that we ask to give attribution. We don't demand attribution, but we ask that. So if you want to use the work, please give us attribution. Please mention our name, but you don't have to. Communicate the right status of this metadata to others. So if you want to use our metadata, then distribute it as well under CC0. And consider using the live version of the data. Europeana has tools by which you can get live metadata from Europeana. That means that if a data provider changes something in Europeana, that it immediately goes into other tools as well. And then finally, mention your modification. So if you change something, please communicate that back to the data provider or the other parties. And finally, be responsible. So Europeana has a complex structure of copyrights, licensing framework that uses two parts. It licenses metadata under CC0, and it licenses content under whatever a data provider wants. And that's the Europeana licensing framework in a nutshell. So are there any questions? No questions? Was I completely clear, or was I too confused to raise any questions? Right. Who already uses Europeana? Who is already data provider of Europeana? No one as well? Who knows Europeana? All right. That's good. Okay. So what would be the steps of becoming a data provider? Can you repeat the question when you answer? Yeah. What are the steps to becoming a data provider for Europeana? I'm not part of the ingestion team, but contact Europeana or contact your local data aggregator. I don't know what the data aggregator for Sweden is called, and they will ask you to sign the data exchange agreement, and then you upload your metadata to Europeana and everything will follow. Yep. So who wants to use Europeana then? Yeah. Right. Europeana has set up a board on Pinterest where they are pinning pictures from the Royal Armory and stuff. Mm-hmm. And that has proven very successful. Yeah. CC0, is that controversial? The Swedish FAM sector or not? Does anybody use Creative Commons license already? Yeah, and would you use CC0 as well? I don't read.
And was the distinction between metadata and content clear? Not really. So content is all the pictures and all the sound files or media files. The distinction between content and metadata, yes. Yeah. Sorry. All right. And that they both have different kind of copyrights on them. So metadata has a different copyright as content has. So descriptions of works have different copyrights. I see a question over there. I would argue that according to Swedish law, the metadata cannot be protected as single posts. So right. The fact that this painting was painted by Hans Thorn is a fact, and facts cannot be protected by copyright. Yeah, that's the case in most jurisdictions. It can be protected as a built-up database. So if you want to use all the data on the Swedish art collection at the museum, then there's another kind of protection for databases. Yeah. I would suggest that we leave the metadata as facts outside the copyright discussion. But if you have a cultural heritage institution, and it wants to publish their data, and for example, Wikipedia wants to use it, they're not allowed to, because then you're scraping a website, and that means copying the base. So that's the reason why Europeana chose for CC0 to make it clear to all parties that these are plain facts, this is public domain. Yeah, sure. Yeah, I agree. No problem. More reflections? Okay. Grym tystnad. Ni är värre än en skolklass-elever. Problem med tekniken. Thank you, Martin. I'm really, really glad you came all the way from Linköping. Yeah. to make this talk about Europeana and the use of CC0. Hej. Det är ganska många här som jag inte har träffat förut. Jag brukar ofta prata inför folk från kultursektorn, men en del av er är nya för mig. Så därför måste jag kanske presentera mig lite utförligare. Jag heter Johanna Berg. Jag jobbar på någonting som heter DigiSam. Och DigiSam är ett nationellt sekretariat för digitalisering, digitalt bevarande och digitalt tillgängliggörande av kulturarvet. Som Kulturdepartementet har initierat och placerat på Riksarkivet i Stockholm. Vi är tre personer som ska lösa alla jättestora frågor kring det här området för hela kulturarvssektorn. Alla statliga myndigheter, offentlig verksamhet, ideella organisationer, Wikimedia, hembygdsrörelsen. Så, och vi har en begränsad tid på oss. Arbetet kom igång sent i höstas och vi ska jobba till och med 2015. Jag har alltså två kollegor. En som är på väg till Löven för det här mötet som Martin just pratade om. Och en som sitter där borta, Sanja Halling, kan inte du vinka lite bara? Och vi gör så gott vi kan. Vi har jättestora frågor att jobba med och till en början har vi träffat ledningarna på de 24 myndigheter under Kulturdepartementet som är speciellt utpekade i vårt uppdrag. Det betyder alla centrala museer och en del andra organisationer som Riksutställningar, Filminstitutet, Talupunkt, Skriftsbiblioteket och Konstrådet och så, som har lite annorlunda uppdrag än de här samlande organisationerna. Vi har också ett specifikt utpekat förhållande till Kungliga biblioteket, trots att de ligger under Utbildningsdepartementet. Men jag tänkte så här, att när vi har varit ute på de här besöken på olika myndigheter så är det vissa frågor som alltid kommer upp. Och de kan handla om strukturen på området och hur data ska aggregeras till Europeana och vem som ska göra vad och sådär.
Och långsiktigt digitalt bevarande är alla bekymrade över. Och sen är de jättebekymrade över upphovsrätten. Och jag träffar väldigt många kollegor i sektorn som oerhört gärna vill tillgängliggöra så mycket data som möjligt. För så många som möjligt. Och gärna så fort som möjligt. Och så. Men jag stöter också på en tveksamhet och oro. Upphovsrättslagen är väldigt komplicerad. Den är svårtolkad. Det är en öppen lagstiftning som gäller om man inte kommer överens om någonting annat. Man kan alltså förhandla bort stora delar av upphovsrättslagen. Men om man inte har kommit överens så kan man hänvisa till lagen. Och då kan man gå till domstol i tanken. Men det blir ju aldrig några rättegångar på det här området. Därför att lagen är otydlig. Och om det blir någon tvist eller fnurra så brukar det räcka med att man hör av sig och klagar. Och då ber folk om ursäkt och så betalar lite en ersättning kanske. Så det blir liksom aldrig några prejudicerande case i domstol. Som andra sen skulle kunna ha och peka på och säga. Men titta, det här gäller, för så blev det den gången. Så att jag tänkte så här, att den här frågan som är rubriken för dagens seminarium är: kan Creative Commons stärka ABM-sektorn? Är ju en fråga som, är det bra att kunna simma? Så, havet är stort och blott och vackert, men det, man vet ju inte riktigt vad som döljer sig där ute. Det kan vara hajar och krabbor och allt möjligt. Otäckt. Och om man är en liten institution kan det kännas otäckt med det stora havet. Och man kanske bara vill liksom springa upp och gömma sig, för det här är verkligen läskigt. Men då har man valet liksom att ge efter för sin panikkänsla och bara dra sig tillbaka. Eller att ändå försöka vänja sig vid vattnet lite försiktigt. Det finns anledning att vara rädd för havet ibland. Det kan bli storm och flodvågor och det kan liksom, här är någon båt som går under i havet. Det är ju skrämmande. Vassa klippor som man kan slå sönder mot. Man kan drunkna. Det är faktiskt sant att man kan drunkna. Men oftast gör man inte det. Så man kan istället börja öva då lite på vatten och bada och simning. Och den här killen har inte vant sig. Det är inget vatten i den här bassängen ens, ännu. Men det är ändå lite läskigt. Och då måste man liksom ta sig förbi sin rädsla. Det här är lite som kognitiv beteendeterapi. Om man ger efter för sin panik så kommer man aldrig ur den. Men om man övar så kan det bli roligare. Liksom. Man är på en trygg plats där inga hajar. Man kan inte liksom spolas bort ut till havet om några starka strömmar eller så. Utan man kan liksom, det är ganska kul och mysigt. Man kan bada plaskbassäng så här. Man kan gå på sån där simskola som man går när man är väldigt liten. Man får så här lek och plask och bara liksom våga doppa huvudet under vattnet och vara på det grunda och så där. Så att man inte är rädd för vatten längre. Då får man ta så här baddarenmärke. Det är det allra, allra första simmärket som finns i Sverige. Jag tror att man ska kunna doppa huvudet under vattnet och så ska man kunna bubbla så där, koka kaffe under vattnet. Så här. Och så ska man våga hoppa från kanten på det grunda, tror jag. Då får man sådana här märken. Här tycker jag att man har kommit till att man behärskar public domain-material. Ungefär. Det är inte farligt. Man kan öva och greja lite. Liksom. Man är fortfarande på grunt vatten och man tillägnar sig en förmåga att lita på att det här kommer nog att funka. Det är inte farligt. Sen när man har tagit baddaren, då vidtar mer regelrätt simträning. Det här är barn som torrsimmar. Ni ser att de sitter och gör så här simtag i luften. Det finns vansinnigt mycket bilder på torrsim om man letar. Och nu håller man kanske på att lära sig lite om Creative Commons ungefär, kan man tänka sig. Och då börjar man förstås med de enklaste Creative Commons-licenserna, de som bara är CC BY. Det förutsätter att man har en upphovsrätt som man kan disponera över. Men det går ju ganska bra, titta, de lär sig.
De kommer närmare vattnet. Nu har de simkläder på sig. Och där står instruktörerna och liksom granskar att de gör rätt, de här barnen. Och så. Där är Sally Bauer, mer känd som kanalsimmerska. Här är hon simfröken i Ängelholm. Sen får man ju komma i, och då kan man ha såna här flytkuddar och såna här plattor som man kan stödja sig på och så. För det är fortfarande lite läskigt. Man kan få en och annan kallsup här. Hon ser inte helt nöjd ut där i mitten. Det verkar lite, det är lite otäckt liksom fortfarande. Men det finns saker som hjälper en att komma vidare. Och det finns så olika så här flythjälpmedel. Olika modeller. Snygga och bekväma för både barn och vuxna. Men om de kan bidra till att man känner sig tryggare så är det bra. Ja, och de simmar. Ursäkta att jag har så många bilder. Jag hade svårt att välja. Det är fint med de här väldigt väl påklädda inspektörerna som står och diskar barnen. Tycker jag. Sen är det uppsim. Och när man har klarat 200 meter så får man simborgarmärke i Sverige. Då har man inte varit snabbast eller bäst eller duktigast eller simmat snyggast eller något. Man har bara visat att man kan ta sig fram 200 meter. Man får simma hur man vill. Det är ingen som tar tid. Och man får då ett simborgarmärke. Det här motsvarar att man behärskar Creative Commons-systemet. Och då kan man ju känna sig jättenöjd. Den här lilla tjejen har till exempel simmat över Hudsonfloden. Hon är 14 år. Ni ser hur glad hon är liksom, att hon kunde göra det här som var svårt. Och när man har den liksom grundläggande behärskningen, då kan man ha ett mycket mer bekymmerslöst förhållande till vatten. Man kan leka ännu mer och hoppa och man kan dyka och så här snygga simhopp. I bästa fall kan man göra snygga simhopp tillsammans med kamrater i sektorn som imponerar på andra människor och så. Coola volter. Det där skulle han ju aldrig våga göra om man inte kunde simma, eller hur? Men man behöver inte längre vara rädd alls. Ja, de simmar fortast här, ursäkta. Klädsim. En lite större utmaning. När man känner att man behärskar allting, då kan man göra det svårt för sig. Och söka upp liksom mer utmanande situationer. Kanske när man har i ryggen att man behärskar public domain och det liksom ordinarie Creative Commons-arbetet, då kanske man kan våga testa lite också, bråka lite med någon som det kan bli tvist med. Pusha gränserna lite och komma ännu längre i sin strävan att göra mesta möjliga av havet. Klädsim är ju ett sätt att göra det lite svårare att simma. Ett annat är att bada när det är jävligt kallt. Det här är ju vinterbadare i New York. Här är folk som simmar bland isflak. Jag vet inte riktigt varför de är så sugna på det. Men det känns också som någonting som försvårar processen. Dyka i en isgrotta. Den här killen har gjort det jättesvårt, för han uppvisningssimmar med händerna bundna bakom ryggen. Och här har han just kommit fram efter 45 yard, jag vet inte hur långt det är. Men det är ju att verkligen söka faran. Samtidigt är det ju så att även om man kan simma så vet ju alla. Jag tror att de flesta som är här inne kan simma. Och det är ju fortfarande så att det betyder inte att allting är, att faran är över. Liksom, att man kan göra vad man vill. Det finns ju fortfarande saker som man gör klokast i att, jäklar, nu tappar jag min tråd här. Här får de priser för att de har simmat så himla bra. Här har Sally Bauer simmat över Ålands hav. Och så här jättemånga priser kan man få om man är väldigt duktig på att simma. Men man bör fortfarande vara medveten om riskerna. Så det finns ju liksom saker som man ska undvika, även om man kan simma i och för sig. Ibland är det så här länsar vid bad med korkar som flyter i någon kedja. Liksom. Ska man hålla sig på insidan kanske och inte simma ut i farleden eller någonting. Där har vi en sån. Det kan vara väldigt djupt vatten. Det kan vara väldigt stora vågor. Starka strömmar. Och andra saker som man bör undvika.
Här är det intressant att där är en dykförbudsskylt först. Och sen står det bara, se upp innan ni dyker. Jag vet inte riktigt vad det är som är farligt här. Men det verkar ändå som en situation som jag skulle undvika kanske. Och de här varningsskyltarna, de kan man ju ha när man tänker på upphovsrätt. Alltså man behöver ju inte bråka med Disney Corporation till exempel. Det är att göra det väldigt svårt för sig. Det är att ta en stor risk att utmana dem. Men de flesta är inte liksom så farliga. Det är bara vissa platser i vattnet som det är såna här varningsmärken på. Och om det skulle hända någonting farligt så kan man ju också faktiskt, man kan ju rädda varandra då. Om det blir kris liksom. De killarna håller på att öva sig i livräddning och mun-mot-mun-metoden. Och här är det liksom liveräddning ute i vattnet. Ni ser att de håller på att bärga varandra till en trygg plats där. Och ännu mera tömma lungorna på vatten och ge konstgjord andning. Det finns ju varningsskyltar som man inte behöver bry sig om också. Så det här är säkert någonting som är farligt egentligen. Men det är någon som har bättrat på skylten för att skrämma upp folk ytterligare. Och säga, beware of the zombies. Akta er, det här är otroligt farligt. Men det är det oftast inte. Så att om man bara kan, om man bara har lärt sig simma, då behöver man inte vara så rädd. Det är farligt ibland. Men om ni tänker på hur ofta folk badar och simmar. Och hur sällan det ändå händer farliga saker. Så tror jag att om man lär sig simma. Om man tar det där simborgarmärket och lär sig Creative Commons-licenser. Då kan man simma lugnt och flyta på vattnet som den här lilla tjejen. För att vattnet kommer att bära en. Det är min slutsats här. Om man lär sig simma så behöver man inte vara rädd för vatten. Och det är mitt svar på kan Creative Commons stärka ABM-sektorn. Som jag uppfattar som en retorisk fråga. Har ni frågor till mig? Helt förstummat auditorium. Fantastiska bilder. Ja, just kan jag säga också så här, disclaimer. De flesta av de här bilderna är Creative Commons licensierade, men inte alla. För att jag hittade inte alla illustrationer som jag ville ha med Creative Commons licenser. Och då eftersom jag nu talar för att man ska testa lite här så har jag använt en del bilder som är olicensierade. Och det återstår väl att se då om någon stämmer mig för att jag har visat en bild på ett torrsim en gång här på .se. Mm. Ja, det finns ju dokumenterat också, det ligger på nätet och vi ska se till att sprida det ordentligt. Jag är beredd att ta mitt straff. Fråga? Alltså, eftersom ingen annan vågar fråga så måste jag väl ändå ta mikrofonen och fråga. Vad finns det för hjälp att få om man behöver de här flytborgarna? Hela Creative Commons-systemet är ju ett slags flytsystem som kan ta en igenom upphovsrättshavet. Det är inte en bild här på slutet av en livräddningsstation. Men vi som jobbar på Digisam har tittat lite på den norska modellen där man har ett nationellt kompetenscenter för upphovsrättsfrågor på Nationalbiblioteket. Och det är ju mer som en livräddningsstation. De kan rädda en om det blir fara och färde så kan man vända sig till dem. Och de har jurister anställda. Jag är inte jurist. Jag är liksom lekman men har hållit på med det här ganska länge. De har jurister som kan plocka fram prejudicerande case och bistå ifall det skulle bli en advokatförhandling eller någonting sånt. Det är ju ett slags liksom ambulans mera. Men annars så tror jag att vi får bygga de här stödsystemen tillsammans. Och att vi hjälper varandra bara genom att tillämpa de här systemen. Bara genom att det finns fler som använder Creative Commons-licenser så stärker det tryggheten i systemet skulle jag säga. Jag har också en fråga. Det säger börja med det enkla, börja med torrsimmet och så säger du använd CC BY. Och det vanligaste jag ser när jag tittar på ABM-sektorn och använder inte Creative Commons det är att man inte använder en sån fri licens utan använder den snävaste licensen. Därför det känns tryggt. Det känns tryggare att välja det. Hur
liksom, hur är din reflektion här? För det här är ju verkligheten och det du säger inte riktigt, i alla fall inte min upplevelse. Nej, men det är helt riktigt. Jag tycker att man ska använda CC BY som är enklast därför att den är lättast att förstå för en själv. De här, jag vet inte hur väl insatta ni är i själva CC-systemet, men de här andra tilläggslicenserna som är non-commercial, alltså bara för icke-kommersiellt bruk, no derivatives, att man inte får ändra någonting, och share alike som är att om du gör någonting med mitt material så måste du ha samma licens som jag har använt nu. De är svårare att sätta sig in i vad de får för konsekvenser, och framförallt tror jag att man överanvänder NC, non-commercial, för att när man sätter den så ska man också ta ställning till om och i så fall hur man har tänkt sig att man ska bevaka att licensen efterlevs. Och om man inte kan liksom följa upp det så ska man nog inte använda den, för att då bidrar man bara till att laka ur värdet i licensmärkningen, skulle jag säga. Så att CC BY är lättare att begripa och därför ska man använda den. Och material som man känner sig tveksam kring på de här andra grunderna kanske man kan vänta lite med då, tills man har simmat lite och känt på vattnet. Liksom. Så man ska prova där först då med CC BY och sen så? Om man börjar med public domain, där ingenting kan gå fel egentligen. Då får man ju lite övning och lite liksom känsla i kroppen för att det här går ju fint. Liksom. Nu när jag kan simma fisken 25 meter så kanske jag ska våga mig på att simma 50 meter. Så man liksom stegvis går in i mer komplicerade frågor. Flera frågor. Ingen som har haft konkreta bekymmer med upphovsrätten eller med CC-tillämpning eller något? Nej. Alla kan simma. Ja, så kan det också vara. Många är fortfarande på land, eller är man på så att man torrsimmar? Det är lätt att liksom drunkna, höll jag på att säga nu. Men alltså det är lätt, när man börjar titta på såna här bilder så är det ju så, finns det fantastiskt mycket fint bildmaterial. Men jag känner liksom, jag måste ju hålla igen också lite, inte dra min metafor för långt. Jag hade några bikinitjejer som satt vid någon sån här, vad heter det, trampolin och liksom bara såg ut som att de skulle kunna tänkas börja simma. Liksom. Men man vet ju inte om de kunde simma eller om de bara satt där och gjorde sig tjusiga liksom. Men det kom inte med i bildpresentationen. Ni får leta efter dem själva. Katarina Wiberg från Nationalmuseum. Kanske inte så mycket en fråga, men en reflektion. Någonting som jag själv inte hade tänkt på, men som en av våra bildhandläggare nämnde igår eller häromdagen när vi pratade om det. Att kunskaperna kring licensen också naturligtvis är någonting man måste ta med i beräknandet. Där Nationalmuseum ofta då. Våra föremål är ju någonting som någon har skapat aktivt och så, där vi vet oftast vem det är. Och en CC BY-licens kan, har jag fått lära mig då, kan vara lite förvirrande, för då är vem använder den i andra änden? Vem är upphovsmannen? Jo, men den tänker förstås jag konstnären förstås. Mm. Inte att det är fotografen till dokumentationen utav konstverket. Nej. Bara en intressant reflektion. Så. Hur gör vi då? Kanske i frågan. Alltså det där kan ju vara lite trixigt. Om man har såna här bilder så brukar man ju kunna, då kör man ju dem i en scanner ofta. Men om man har liksom monterade målningar eller tredimensionella skulpturer eller något sånt där, då är det ju mer av en liksom fotografisk insats att avbilda objektet. Men egentligen så tycker jag ju att om jag letar efter en bild på Carl Larsson Sundborn, då är jag fruktansvärt ointresserad om det är Kalle eller Pelle eller Ann-Sofie som har avfotograferat Carl Larssons akvarell. Det är ju Carl Larsson jag är ute efter. Och det kanske är metadata intressant liksom, på samma sätt som att den här avbildningen av Carl Larssons bild gjordes 2011 08:14 klockan 13:23. Det är inte heller intressant för användaren. Användaren är ute efter Carl Larssons bilden. Så att där tycker jag inte att, alltså rent dokumentationsfotografi genererar inte ny upphovsrätt, utan det är konstnärens upphovsrätt som ska skyddas då.
Och detta bygger jag på att upphovsrättslagens portalskrivning är att det skyddar just ditt individuella, unika temperamentssätt att gestalta någonting. Och om jag fotograferar av den här så är mitt syfte att min bild ska vara så exakt lik den ursprungliga bilden som möjligt. Alltså att mitt temperament ska få så lite utrymme som möjligt. Och då finns det liksom inget att upphovsrättsskydda. Jag vet att alla inte håller med om det här, men det är min hållning. Jag sa förresten inte vad jag hette för Sara Dixon från Livrustkammaren och Skoklosters slott och Hallwylska museet. Jag tänkte bara, för vi har ett sånt där lite problem på Hallwylska museet med ett foto av en målning av Nils Stardel som behövdes till en bok som Dansmuseet gav ut. Och eftersom vår fotograf inte hade tid och det var några år sedan så skickade de en fotograf. Och sen så skrevs det något slags avtal om den här bilden där förlaget, alltså förlaget i boken som skickade fotografen, har någon slags delade rättigheter till bilden med museet. Så att de får inte använda den utan att fråga oss, vi får inte använda den utan att fråga dem. Och det är en sån här helt avbildande, jag tror inte ens att ramen och målningen är med, utan det är verkligen målningen rakt framifrån. Och om vi skickade upp vår fotograf och fota den här tavlan igen så skulle ju den bilden se exakt likadan ut. Mm. Men vi sitter ändå med det här avtalet. Mm. Och då är frågan, och då känner man sig ganska frestad ibland att strunta i det. För det är en del efterfrågan på den här bilden. Som i och för sig fortfarande då är om någon vill använda den så måste de ändå kontakta BUS och sådär, för den är fortfarande, själva målningen är fortfarande skyddad hela nästa år, fram till början på 2014. Mm. Men det är ju liksom lite, det är inte mitt problem, utan mitt problem är framförallt det här med hur vi kan använda det här fotot egentligen. Vad skulle du säga? Alltså där det är ju skyddad, det går inte att diskutera liksom. Så ett alternativ är att vänta 2014, ta en ny bild och jobba utifrån det liksom. Ett annat mer aktivistiskt perspektiv är väl att använda den befintliga bilden och lämna till den som vill bråka om avtalet att påvisa att ni har använt den bild som de har rättigheter till och inte en annan bild som skulle vara identiskt likadan. Den bevisbördan ligger hos dem. Men jag förstår ju också att man inte kan vara hur aktivistisk som helst som liksom statlig myndighet och sådär. Nej, det är ju det som är, om det handlade om mig själv så kanske jag skulle strunta lite mer i regler och avtal. Så. Eller ta en ny bild som ni har rättigheterna till och använda den. Ja. Jo, det skulle vi kunna göra teoretiskt. Sen är det här med praktiken också då, med tavlor som hänger på väggar och konservatorer som inte har tid. Jag förstår det. Den verkligheten lever vi i allihopa. Allting är inte ett blått hav. Liksom. Men det känns onödigt på något sätt, för bilden finns. Men just när det gäller alltså ofta reproducerade bilder. Det finns ju fotografier som är väldigt, väldigt många gånger återgivna i olika sammanhang. Då blir det ju de facto svårt för den som vill klaga att bevisa att du har använt den här bilden som jag hade rättigheterna till. Om du säger, men jag har hämtat den här bilden någon annanstans, liksom i någon annan källa. Det togs många bilder på någon, liksom, Ernst Rolf liksom, som står och ska just uppträda eller någonting. Och de har varit spridda i massor med olika pressarkiv och finns här och där. Liksom. Om jag då kommer till er och säger, ni har använt min bild som jag hade rättigheterna till, då kan ni säga, nej, vi har använt den här bilden. Om de är identiskt likadana så blir det ju hopplöst. Liksom. Mm. Och det är väl ytterligare liksom en svaghet. Det jag undrar mest är väl egentligen om man kan skriva sådana avtal då. Är ett sådant avtal giltigt? Liksom? Ja, för att du kan avtala. Lagen är, som jag sa i början, bara den är ett skyddsnät. Liksom. Mm. Så du kan avtala andra saker. Lagen träder inte i kraft förrän det uppstår en tvist eller är oavtalat. Så att i och för sig kan, liksom, om jag vill använda Kristinas bilder så kan vi komma överens om att jag betalar en viss summa för varannan bild. Alltså vi kan skriva vilket slags avtal som helst. Lagen är bara, ska liksom vara en försäkran om det inte funkar. Sen är det ju
inte bara ni som har konstiga avtal som ligger och skräpar och som man bara tänker så här, men kunde ni inte bara ha låtit bli att skriva något avtal överhuvudtaget liksom, för det här stökar ju bara till allting. Jag jobbade på ett ställe för länge sedan där de hade avtal där det stod att den här organisationen får använda de här bilderna i lågupplöst form på sin egen webbplats. Och det är så otroligt specifikt, så det kan man liksom inte, det är inte en tolkningsfråga. Men det pajar ju hela nyttan med bilderna idag om man ska jobba i enlighet med det som vi har hört här tidigare, som Martin har pratat om, och Axel också. För då vill man ju tillgängliggöra bilderna i god form så att de kan nyttjas av andra också. Nu fick jag mikrofonen här. Så ja, jag ser det. Jag tänkte lägga till två saker. När vi var på Halvilska i måndag så fick vi restriktionerna att vi får inte röra någonting själv, utan personalen skulle plocka fram, och allting är fritt och gammalt nog att fotografera och sprida under fria licenser, utom på dardeltavlorna. Så det var ungefär de restriktioner vi hade där. Och det som också gäller om man ska ladda upp bilder på Wikimedia Commons, det du sa om ramar, att ramar betraktas som tredimensionella skulpturer. Så de måste beskäras bort väldigt noga, för att de räknas inte som fria om man fotograferar av en tavla. Så att det är väldigt noga det där med att beskära bilderna. Så att det bara är själva bilden. Någon ram med. Ja, det är ett sätt att hantera upphovsrättslagen. Ja. Och sen en till om det här med otydliga licenser. På riksdagens webbsida så står det att på bilderna på alla riksdagsmän att får användas under mandatperioden. Och jag tror att det står i journalistiska sammanhang också. Det är ju också en sån här jätteluddig skrivelse som gör att en liten tidning som använder en bild därifrån i en artikel som blir liggandes i deras arkiv, den kommer ju att bli olaglig nästa mandatperiod. Och det är ju någonting som vi tycker att de skulle kunna göra om och förtydliga. Men vi har inte kommit dit än, men vi jobbar på det. Nej, men just riksdagen skulle vi kunna använda liksom ett tydligare licenssystem. Och sen kan man ju också ifrågasätta om riksdagen har tänkt att liksom när, ska jag inte ta någon specifik riksdagsman, när det här partiet har åkt ur efter nästa mandatperiod, så kommer vi att se till att stämma de som använder de här små porträttbilderna i olika sammanhang. Det kommer ju aldrig att hända. Så varför ska man då lägga en ribba som man inte kan bevaka? Liksom? Det urlakar tilltron till det här skyddssystemet, skulle jag säga. Att de har så... Alltså det här kan vara ett avtal som de har gjort med fotografen i fråga, att de får använda hans eller hennes bilder under en viss tidsperiod. Det vet vi ju inte. Så att då får de ju ta det med fotografen. Det kan inte de bestämma utåt så. Eller det vet vi inte. Ja, men de kan ju bestämma vad de upprättar för avtal med fotografen. Och vad som är rimligt att följa upp i efterhand. Liksom. Och då måste fotografen gå med på det också. Ja, men det är klart att fotografen måste vara med på det. Men då blir ju liksom frågan till fotografen så här. Vi är Sveriges riksdag. Vi vill att material om vår verksamhet ska vara så använt och användbart som möjligt. Och lättillgängligt, och att skolbarn ska kunna skriva arbeten om. Och, liksom. Så att vill du fotografera våra ledamöter på de här villkoren? Nej. Vill du fotografera våra ledamöter på de här villkoren? Ja, välkommen, vad bra, då är vi överens. Så funkar det ju också. Jag tänkte som kommentar till den här riksdagsledamotsdebatten att det kanske är så mänskligt att det är riksdagsledamöterna som inte vill att de 8 år gamla bilderna på dem själva ska visas. Ja, men ja, nej, det är en annan, det är inte en upphovsrättsfråga. Nej, men nu har den blivit det. Så att det, man kan ju liksom undersöka den saken också. För att få bort det, menar jag. Ja. Det finns ju ett skydd för ansiktet, liksom. Ett personuppgiftsskydd och så. Men man kan väl också förutsätta att om man verkar i Sveriges riksdag så vill man vara en offentlig person. Och om man kanske tycker bilden är ful, men då får man väl se till att det finns en finare bild att tillgå.
Det är svårt också att tänka. Jo, precis. Det är svårt att tänka sig också att om jag vill skriva någonting om någon som satt i riksdagen i början på 90-talet, att jag skulle välja att använda en bild från 1991. Om jag har modernare bilder att tillgå när jag ska berätta om den här personen. Det blev väldigt många frågor. Jag har... Ja, jag tänkte flika in en grej bara. Mm. Idag sitter jag här från Creative Commons sida. Då, men jag har en annan roll också som är rådgivare just på sådana här licensfrågor. Och jag hade en diskussion för bara en vecka sedan med PTS just. Mm. Bara Post- och telestyrelsen. Post- och telestyrelsen. Bara för att förtydliga att alltså, det är en väldigt stor osäkerhet på det här med upphovsrättsfrågor. För att hade vi frågan om de genomför regelbundet innovationstävlingar där de publicerar bilder och filmsekvenser på sin webbsida. Och vi frågar liksom, ja, men, hur kan vi liksom plocka in den här filmen som ni har lagt ut där och lägga den på vår hemsida? Och svaret då var, ja men den ligger där, det är bara att plocka. Mm. Och då har man liksom inte kommit till kanske den här baddaren steget ens en gång att tänka att det finns något slags skydd här som kanske gör att det här är juridiskt problematiskt. Och att man kanske måste tänka ett steg till. Mm. Så att den här osäkerheten, den är väldigt utbredd. Och det är väl där kanske som ni också gör en ganska stor insats från Digisoms sida. Vi gör så gott vi kan. From Japan, the Creative Commons in Japan, and she's going to talk about how they work with the GLAM sector and Creative Commons. I think you can hear her. Please say hi. Hi. Tyst. This is hi. We're waiting for you, Jackie. Okay, it's okay. Yes, you're online okay. And you're. Everybody can hear you, so they can say hi. But I don't actually know if you can hear them. So if they say hi, very high. So. And hello, I'm Jackie, and I'm for Creative Commons as a Asia Pacific regional manager. And today, I prepared a video presentation. And to make that video, my staff really contributed a lot. So I want to introduce my staff as well. This is our team to make this video. So please watch the video first. And then after that, I'm happy to discuss or receive any Q&A. So yeah, please watch my video. The project started in 2009. When I explained the concept of Creative Commons to Mori Art Museum people, they showed strong interest in it because they wanted to make the museum more open to the public. We started discussion and finally we realized the new scheme in which everyone can enjoy taking picture in the museum. At the beginning, I was wondering why we cannot take photos in the museum. I was trying to sort out how these copyright issues and photography licenses going on. And that's why I invited Lawrence Lessig. He explained about Creative Commons in a very clearly, in a very interesting way. So I was very impressed. And then we tried to apply this system. So the first exhibition was Ai Weiwei. It's quite advanced. So he immediately agreed to use Creative Commons licenses in his exhibition. By this challenge, audience enjoyed taking pictures, and children enjoyed, and Ai Weiwei himself also enjoyed taking pictures. And as Nanjo-san said, Japanese media covered this challenge a lot. Like over 100 media wrote about this challenge. The number of blogs about the exhibition increased a lot after this challenge. So the museum was really happy with this result.
Of course, it's not easy to apply this scheme to all exhibitions. Sometimes, artist doesn't agree on Creative Commons license. And sometimes, artwork is all rights reserved. This scheme was followed by other museums in Japan. The second challenge happened at Museum of Contemporary Art, Tokyo. The exhibition was designed especially for children. So many parents visited the museum and they enjoyed taking pictures of their children in great artwork. So the museum people said they had lots of first visitors to the museum because usually the visitors of the museums are art freaks. But at that exhibition, they had many families and friends. So they also very satisfied with the result. Yoko Ono also supports this project. She agreed on Creative Commons license for her solo exhibition at Hiroshima City Museum of Contemporary Art last year. We were so excited about this achievement because she is one of the most difficult copyright managed artists in the world. We made the template of a contract of our project, CC in Museum. I hope the template is used by many people in many countries and many museums. Drafting this template, we especially focus on making artists understand the scheme of CC more and more simply. Personally, I think arts should be more open. Using this scheme and templates, let's bring out and share the impression of arts. I'm happy to share the latest news from Tokyo. At Moriarty Museum, the latest exhibition will start this Friday. It is about Arab contemporary art, titled Arab Express. And I heard over 30 artists joined this exhibition, and most of them agreed on this scheme. The Arab Express exhibition will start on 16th June, so if you have a chance to come to Tokyo, please visit the Moriarty Museum. So, please come to Tokyo and let's visit the museum together. So, I really think that the Creative Commons can change aesthetics even and also the relation of audience and artworks. And by this way, I would like to recommend for museums in Europe, it can be a good education here, but also good service of the museum as well. So how was the video? Yes. Hello, my name is Katarina Wiberg. I'm from the National Museum in Stockholm. Hello. I have two questions for you. I would like to know a little bit more about what type of CC license you used. That's my first question. And the second question is,
How do you follow up and find out how people use the photographs that they've taken in the museum? I noticed you had some statistics about a blog. Was that your own blog about the exhibition? And how do you know how much people actually use the photos, perhaps posting them on their own blogs or Twitter feeds and things like that? Christina? Yes, Shiraki. Yeah, the sound is a little bit weak, so it's a little bit hard to follow the second question. Like, how to follow? Would you please? Yeah, the first question. Mm-hmm. Okay, the first question is easy to answer. We used a most conservative license to this scheme, like CC BY, non-commercial, and non-derivatives for this scheme, because the museum is always a little bit nervous to share their contents. So I promised to the museum, like, the content is not remixed to make artists upset. So that was the beginning. But it was gradually becoming more and more open. So some artists sometimes agree on CC, non-commercial, share alike license. So I guess it's similar to other contents, like from beginning from most conservative license and gradually develop to be more open. So this is a question for the first answer. And second question is how to follow up the exhibition, you said? Yes. Mm-hmm. How did you know that people blog about it? How could you follow up with people posting online using the pictures and all that? Uh-huh, I see. How to measure the output, like the number of blogs, is we are just using the Google search, and especially using the title of exhibition and how many images we can get by Google image search. So in that way we are doing, and also, you know, since we started this project with Mori Art Museum, they analysis their website access using some software. So the analysis system also measure how much they get from the blogs, like how to get the traffic from outside. Then they can measure how much this scheme have contributed to the traffic income. So in that way, we are summarizing. So that is how to follow up. Am I answering to the question? Yes. Mm-hmm. I have to ask another question, because my experience is that the Glam Center usually wants people to come to the museums by themselves. Did you get more people in the museums visiting the exhibition, or was it just a vibrant blog exhibition in the digital era? Yeah, that question always happened to the CC or digital world people, and I am asked again and again, like, if you share the digital contents of artworks, then they are afraid of people are not coming to the museum, like they are satisfied with digital contents. But the reality is totally different, like the contrary. Because when they see more and more on the website, then they are more and more want to visit and see the real artworks. So, like, even at the beginning of this project, some people said, like,
what we should do if people would be satisfied without watching the real exhibition. But like we have done already 6 or 7 exhibitions using this scheme, and every exhibition we had more visitors, or the visitors they have never seen or they never get, like the museum, the exhibition for children. Yes. The museum people said, like, many the newcomers visited the exhibition and they were really excited, like, oh, this is a new type of people, and they are really glad to have the chance to connect or to have communication with new people. So, like the result from 7 or 8, 7 exhibitions, I have never seen that people are satisfied with only digital content. So maybe you can use the result in Japan to persuade the people who are anxious about it. Yes, I hope we can, actually. That's part of my scheme. And more questions from the audience in Stockholm. Vänta, jag hade en fråga som jag har tappat. More questions. Anyone else? Johanna? Actually, I have a question to you guys. Yeah. As well. Shoot, please. Okay. I see the list of presenters for this conference, and I guess that someone from Europeana already did presentation. Yes, Martin. Right? And made a presentation about Europeana, yes? Yeah, and I was often asked about Europeana as well, and also the Europeana is to share their digital, the culture asset as a digital style. So, what my question is, Europeana has also, does Europeana people, I don't know how to say, do you have same questions, like digital content could damage the chance to bring more people to the real exhibition, like that kind of question or troubles does Europeana people have or not? That is first question. And also, I will coordinate the international conference about culture this October in Japan, and many people are really interested in Europeana strategy. So if you are interested in communicating the glam people in Japan, then is it possible to someone visit to Japan? Like transportation fee is all covered by the Japanese. What do you say, Martin? Is this on? Yes. Hi, Jackie. Can you hear me? Can you hear me, Jackie? Hello. So the answer to the first question is, the question was, how do we make the argument that you just make that online digital works have a positive effect on the offline institutions, right? Yeah. Well, actually, we say exactly the same as you do. When material gets more used online, more communicated online, then the exhibitions or collections are more popular. And if they're more popular, if people can find them, then they will also faster go to these institutions as well, the offline institutions. Mm-hmm. So I say exactly the same as you. Mm-hmm. And in answer to your second question, I don't work at Europeana. I work at Creative Commons Netherlands.
I think we met in Warsaw once. but I will relay your question to your piano office, and they will get back to you on that. Okay. Yeah. Thank you. Thank you. And yeah. No more questions? Yeah, but I will try to gather the more statistics, like more clear evidence that digital content could contribute to the offline or real space to bring people. So if I get more evidence, then I'm happy to share with you again. And also, if you find any like good result in Europe, then I'm happy to hear from you too. So I can also answer that. Not from a Europeana perspective, but from Creative Commons Netherlands. We have a different project called Open Cultural Data, where we work together with the GLAM sector to open up their data sets. And what we find there is that it does not contribute to the offline visitors as much as people expected, but that opening up data, opening up content, creates a new communication channel for other people who normally wouldn't get to see or experience the data. So it doesn't contribute much to the offline world, but it enlarges the online world tremendously. So people see more of the artworks from these museums than they ever would before, which is also a very good thing for all these institutions. Mm-hmm. Yeah. Thank you. Yeah. I think Johanna has a question for you, so she comes. Hello, I'm Johanna. My question is, you're working with contemporary artists, and are they all eager and happy to share their work in the way you have described now, or has there been discussion on the terms and conditions on letting go of their copyright, so to say? The question is, are they eager to show the content? Yes. Yeah. Okay, yeah. Yes. Give us the biggest issue. Yeah. Before doing this project, I expect younger artists would easily agree on this scheme, but the reality is the age doesn't matter. Like young artists and also older artists, they are really happy to use this scheme because they strongly feel without exposure, there's no value as an artist. So getting more attention is essential factor to the artist. So the artist who doesn't like this scheme is sometimes really well-known artist, sometimes show no to this scheme. For example, Takashi Murakami, this is no recorded, but he doesn't like this scheme because he is already he already have a scheme to get paid, or as a commercial artist, they have the way to make money. So he said providing digital content for free is the worst thing for artists to do, he said. But except like many people are, many artists are really happy to do that. And even the artist of the movie artist, like for example, the painter, it is easy to get permission because painting is totally different from the photo. But for example, the photographer, what is the difference between the original and the picture taken by the audience? That was our anxiety. But
So we solve that conflict. We usually we don't allow tripod in the exhibition. That is officially for the environment safe, but the hidden purpose is not people to take high resolution, the original like picture cannot be taken. So that kind of small, you know, instruction for the audience is we are doing, but usually they are really cooperative. And also they are satisfied with the result. So again and again, they agree on the contract. Do you as a museum contribute by taking pictures or delivering pictures online of the artworks in the museum, so you can work with it in a digital agenda, working with it in schools, or just providing material to work on? Or is it only the visitors that visit the museum that can use the pictures that they take? Or do you take pictures at other ones who doesn't come to the museum, like me, for example? Could I get some pictures from your museum and use it in Creative Commons and do a Star Wars picture with them? Yeah, that is a good question. Thank you. The museum also prepared the Flickr photo pool, so everyone without visiting can download the picture to get more information. So we do both, sometimes only photo Flickr, but it's not on. And yeah, that is good advice. Like I have never talked with any institutions or schools, but it could be a good educational resources as well. So yeah, maybe next time I can introduce another output to you with schools. Please do. But for the Arab exhibition that will start this Friday, I think you can download the photos from museum's official Flickr. Okay. Yeah, and they are all Creative Commons licensed. But please come and let's visit the museum together. Yeah, I'd love to. I'd love to bring my stormtroopers. What now? Any more questions? Are you going to follow up on this scheme and work further with new artists and new exhibitions in the same way? Or what are your plans for the future? Plan for the future? I want to make this scheme as a standard for all public museums in Japan, like Europeana, because it is really important to share digital contents in GLAM field, because the culture cannot be shared without images, especially, you know, the art for the art. But the national museums are always slow, the last player to take the new method. So now I am approaching to the early takers, but the next, my vision is to install this scheme as a default. That's my vision. Oh, that's great. If some of these museum people really think this is such a good, great idea, where do they find the papers, the formalia, the scheme? Can they download it in English? Yes. Could you send me a copy, please, so I can send it out to the audience here in Stockholm? Yeah. Oh, great.
Any more questions? By the way, how is the conference? Is it exciting? Yeah, we have to ask them. Is it exciting? They're so quiet. Yeah. I have never had an audience that is so quiet as this one. But maybe next year, I'm happy to join, like not like through the Skype, but I want to be with you guys. So I will work hard and to bring some good output to share with you. And let's discuss maybe next year in Stockholm. Yeah, we take this as a plan, actually. Oh, really? Yeah. any more questions? Or could we leave Shiraki to go to bed? Or at least go home, maybe? Is it okay? Then I say thank you. Thank you for sharing. Thank you. Thank you, and enjoy the conference. Bye. Bye now. Utan att veta att Johanna skulle prata om simning. Så valde jag också en bild som Mia kan inte simma. Så valde jag en bild som handlar om vatten. För vi fick ju ett bortfall i programmet. Av personliga skäl så kunde inte Martin från Wikimedia Nederländerna var med. Och då sa Jonas att jag skulle kanske kunna säga några ord och han skulle säga några ord. Och jag funderade igår kväll när jag satt och förberedde mig. Vad ska jag säga? Vad vill jag liksom säga? Ja, men det var ju lätt. Jag vill att ni ska använda Creative Commons. Så det är liksom det jag tänkt. Jag skulle ju, om jag vetat att Johanna skulle prata om simning, skulle jag säga, lär er simma. Och simma på djupt vatten. Våga, liksom. Inte bara vara rädda. Så min presentation kommer att heta Använd Creative Commons. Jag heter Lina Alexandersson, det tror jag sa i morse. Jag är ansvarig för någonting som heter Webbstjärnan. Och det är någonting som vi på stiftelsen har hand om. Vi har en skoltävling, en skolsatsning. Det är nämligen så att stiftelsen för internetinfrastruktur sköter den svenska toppdomänen. Vi gör det så gott vi kan. Vi försöker se till så att, eller vi ser till så att ni har 100% tillgänglighet till alla svenska domäner. Det vill säga alla domäner som slutar på .se. Vi tar betalt för den verksamheten, men vi är en privat stiftelse och precis som alla andra stiftelser så lyder vi under en urkund. Och i den urkunden så vilar vår verksamhet på två ben. Det ena är att vi ska se till så att man kommer till alla domänadresser i Sverige. Den andra är att vi ska utveckla internetanvändandet i Sverige. Och det gör vi på många olika sätt. Vi utvecklar internetanvändandet som det här sammanhanget, till exempel en konferens. Vi gör det genom att ge ut guider. Som de här som ligger framför er. En som Kristina Alexandersson har skrivit och en som handlar om Creative Commons som jag också är medförfattare till, fast det syns inte. Och så har vi en skolsatsning som heter Webbstjärnan som jag är ansvarig för. För jag är nämligen ansvarig för allting som har med internetskolan att göra. Det är där jag är chef. Så har ni inte hört talas om Webbstjärnan så tänkte jag att det är liksom det första jag vill tala om för er. Jag vill ju egentligen säga att ni ska använda Creative Commons, men jag måste ändå förklara vad webbstjärnan är. Vad är det? Ja, egentligen så är det så här att när vi tittar på internetanvändandet så ser vi att i skolan använder man internet väldigt lite. Men ungdomar använder internet väldigt mycket. Och de har väldigt stor tilltro till internet. Men vi tror att vi behöver utveckla internetanvändandet och vi tror att man utvecklar internetanvändandet genom att använda internet. Så vi skapade en skoltävling och den skoltävlingen går ut på att man gör skolarbete på webben. Man gör helt enkelt webbplatser utav skolarbetet. Och då behöver man digitala resurser. Ja, man kan fråga sig vad tillför det. Jag menar, ibland så när jag träffar lärare så säger jag att det finns ingen anledning för er att jobba med internet. Ungarna kan ju allt det här redan. De vet precis allt. De vet precis hur man chattar och man smsar och hur man googlar. Och det där brukar lärarna känna sig väldigt nöjda med ända tills jag frågar dem vem det är som bestämmer på internet. Och då ser de ut som levande frågetecken och har aldrig ställt den frågan. Och så frågar jag, vet ni ifall era elever vet hur man skapar innehåll på nätet? Ja, det tror de att de vet. Och sen så börjar man nysta ner i det här som ni är experter på. Alla upphovsrättsfrågor och alla de problemen. Ofta lärarna inte ens funderar så mycket kring sådana frågor.
Så att det vi tillför, det är kunskaper, eller massor med möjligheter kan man säga, och kunskaper kring vad ett skolarbete utanför skolan skulle kunna innebära. Nämligen möjligheter att använda digitala resurser. Här är era resurser, de som ni sitter på, som ni digitaliserar. Som ni lägger på er piano eller på digitalt museum eller på er egen webbplats. Sånt material som jag vet att skolor vill använda. En del använder det. Man lär sig också en hel del om digitala resurser. Och hur digitala resurser skapas, får användas och inte användas. Man lär sig också att skapa digitala resurser. Vi på Webbstjärnan, vi har sett, och det beror ju dels på många skäl varför vi tror att Creative Commons är en viktig del av det här. Men framförallt beror på att stiftelsen har väldigt tydliga värderingar. Vår stiftelse bygger på att vi vill ha ett öppet och fritt internet och vi vill dela med oss av vår kunskap. Och det gör att vi arbetar för att visa på de möjligheter som Creative Commons kan ha. Inte bara för skolarbete. Nu jobbar jag mot skolan, så för mig blir det väldigt naturligt att jag jobbar för att visa vad Creative Commons har för möjligheter för skolan. Men vi vill också visa vad Creative Commons har för möjligheter för kunskapsspridning. Det gör att vi till exempel, alla våra guider är under Creative Commons. Det vill säga att du kan ladda ner den, du kan kopiera den, du kan skriva om den, du får fritt bearbeta den och du får fritt sprida den sen vidare under Creative Commons erkännande. Vi, i synnerhet hos oss på Webbstjärnan, försöker vi vara förebilder. Vi försöker visa på vilka möjligheter det här licenssystemet kan ha. Och det gör vi dels genom att vi försöker lära ut. Vad är Creative Commons? Hur fungerar Creative Commons? I våras var det var inte så länge sedan vi gjorde den här filmen. Det känns som det var jättelänge sedan. Vi gjorde en film. En väldigt kort och enkel film. Som kort förklarar vad Creative Commons är. Så vet man inte vad Creative Commons är eller hur Creative Commons fungerar, så kan man klicka in på den och titta på den. Den är gjord för lärare eller för elever eller för vem som helst som vill titta eller ta reda på mer vad Creative Commons är. Förklara det väldigt, väldigt kort. Väldigt enkelt också. För vi vet att i skolan har man, när man ska publicera skolarbete på nätet, så ska det göras publikt och då ska man använda och sprida andras material. Och med det mesta material får man inte sprida, och det försöker vi lära ut, att det mesta material får ni inte sprida, för det är skyddat upphovsrätten. Men vi måste ju också visa på möjligheterna, och Creative Commons är en möjlighet. Och då måste vi också lära ut Creative Commons. Men vi använder också Creative Commons-resurser. I allt vårt arbete använder vi Creative Commons-resurser. Det vill säga alla våra blogginlägg, alla våra texter vi gör, alla våra filmer vi gör, allt material vi använder och skapar utifrån, det gör, använder vi Creative Commons-resurser. Vi använder musik som är licensierad. Om vi inte köper musiken och köper musiken, så licensierar vi den under Creative Commons för att andra ska kunna bearbeta och använda den och sprida den vidare. Men vi använder också bilder. Nu är det här i och för sig Love som har tagit den bilden. Han har inte haft så mycket till val med att lägga den under Creative Commons. Men annars hade vi inte fått använda den. För allt material som vi använder på vår blogg och i vårt arbete är Creative Commons material. Men vi skapar en hel del resurser. Som den här till exempel har vi skapat. Men vi stöttar också arbetet genom att uppmuntra och stötta lärares arbete med fria resurser i skolan. Vi ser det som vår uppgift att visa på goda exempel. Och där kan jag säga att vi gör jätteskillnad. När jag började med den här verksamheten, då var jag lärare själv. Men när jag tog över den här verksamheten så var Creative Commons någonting sådär, så lite vagt, som någon nämnde. I år så gav vi 10 000 elever diplom. Utav de 10 000 eleverna kan jag säga att allihopa hade hört talas om Creative Commons. Alla hade inte använt Creative Commons-material, men alla hade kände till både upphovsrätt, att det finns någonting som heter upphovsrätt och jag får inte använda allting på Google. Och det jag skapar har också upphovsrätt, eller i alla fall någon form av skydd. Vi kan också se att lärare, när de gör helt vanligt skolarbete, det här är helt vanligt skolarbete. Det här är en lärare på Gotland som har gjort en blogg tillsammans med sina elever där de läser en bok tillsammans. De närläser en bok om Visby och så besöker de sin hembygd. Det är precis som de flesta elever i svensk skola jobbar med sin hembygd, så jobbar de med Gotland. De jobbar med detektiven Emil och vi som är skrivet av Emil, eller vad heter hon? Nu kommer jag inte ihåg hennes namn. Och de besöker de här platserna. De besöker platserna, de fotograferar dem, men de söker också efter material, bildmaterial som de fritt får använda.
och sprida. Nu är den här bilden tagen ur en bok. Och eftersom hon inte var säker på ifall den låg i public domain eller inte, vilket den med största sannolikhet gör, så gjorde hon det som man ska göra. Hon kontaktade den här författaren och frågade honom: du, den där bilden som du har i din bok, som han antagligen inte har fotograferat utan tagit från någon arkiv antar jag, får vi använda den och sprida den på internet? Och han sa ju ja, såklart. Det vill säga, det här är ett exempel på att material som finns i kulturarvet används också i skolan. Men vi har också elever som jobbar med rymden. Och då så står det på deras omsida: bilderna på planeterna och på sidorna på bloggen är undervisningsmaterial från nasa.gov. Och då vet ni att NASA delar sitt material fritt under Creative Commons. Det ska ju naturligtvis egentligen framgå här också. Jag antar att det framgår under bilderna. Men anledningen till att hon, den här läraren, överhuvudtaget gör det, det är för att vi har berättat för henne att den möjligheten finns. För det var inte så att hon visste det. Utan det var någonting som vi hjälpte henne på traven och sa: men vet du, har du kollat på det här? Nu är ingen här från rymdbolaget så jag ska inte slå på dem. Förlåt. Det här är också en blogg, en klassblogg som de har jobbat med andra världskriget. De har jobbat med andra världskriget och de har skrivit om andra världskriget. Men de har också gjort propagandabilder som illustrerar hur det skulle kunna ha varit under andra världskriget. Och det här är alltså ett collage, ett digitalt collage. Det som vi gjorde med papper och sax och klister. Det är ju fortfarande kanske det vanligaste sättet att göra collage, men här har man valt att göra det digitalt. Och så har man satt ihop ett antal bilder. Och som ni ser så har de valt att redovisa vilka, eller hon, den här eleven har valt att göra med sin Stalingrad, public domain. Och så inga kända restriktioner, National Library of Congress. Alltså, nu vet inte jag var ni kommer ifrån. Jag har ingen aning. Men någonstans så tycker jag det är intressant att det är bara amerikansk, att inte europeana är en källa här till exempel. Det är ju lite tråkigt. Att inte det är självklart att resurser som också är kopplade till vår del utav den som ligger på den andra sidan Atlanten. Men det här visar väldigt tydligt att i ett arbete med internet och digitala resurser så kommer elever och skolelever och lärare att söka efter material som är fritt och som de fritt får bearbeta och skapa utifrån för att lära sig någonting utifrån det. Min åsikt är precis som Johannas: börja med det enklaste. Börja också med den friaste licensen i förhållande till barnen. Därför att om barnen inte får bearbeta materialet så kommer de heller inte ha någon relation till det. Det är bara ett objekt som de får titta på. Och då tänker ni, ja men de kanske gör någonting dåligt eller de kanske gör någonting fult. Det kanske de gör. Men de har fortfarande skapat sig en relation till det. Och jag tror inte att man delar med sig av det fulaste man gör. Jag tror att man delar med sig av det man är stolt över. Och i synnerhet när det är i förhållande till skolan och skolarbete. Och där föräldrar också kan se det. Ja, vi på Webbstjärnan, eller vi på Creative Commons, vi behöver er hjälp. Vi behöver er hjälp, för ni sitter på det här materialet som är digitaliserat eller som ska digitaliseras. Och jag vill verkligen uppmuntra er till att inte bara torrsimma och inte bara öva, utan faktiskt ta det ut i vattnet och ta de där flythjälpmedlen och använda de enklaste licenserna, de tydligaste licenserna, by-licensen, och vara förebilder. Våga vara förebilder. Våga liksom säga, ja men vi tror att det här är bra. Vi vill att det här lilla barnet ska kunna få använda det här materialet. Vi vill att de ska kunna hitta det på Wikimedia. Vi vill att de ska kunna bearbeta det och skapa utifrån det. Visa på era möjligheter. På de möjligheter som finns med ert material. Låt det bli levande. Inte bara vara något som vi går och tittar på. Ja. Låt dem få vara med och skapa skolarbete på webben. Jag vill att ni ska dela era digitala resurser med hjälp av Creative Commons. Och sen ska jag säga något om mina bilder. Jag gör ju inte det lätt för mig själv. Jag har bestämt mig för att lira med de stora gillarna.
med Star Wars-killarna. Alla mina bilder är jag som är upphovsman till. Utom den här bilden som inte är jag som är upphovsman till. Det är min son. Och det är också så att jag fotograferar de här två gubbarna, eller fler gubbar, ja, många. Under några villkor. Och de här villkoren måste jag också dela. För annars får jag inte fotografera dem. Han är lite arg på mig fortfarande. Eller han är arg på mig. Han är inte lite arg, han är jättearg. Det är Arons gubbar. Jag har tre söner. Men det här är min mellanpojk. Han heter Aron. Aron är inte riktigt nöjd med att jag fotograferar stormtrooper så mycket. Jag borde fotografera koner mycket, mycket mer. För egentligen så är det mycket bättre. Men jag får fotografera hans plastleksaker under villkoret att jag talar om att det är hans. Och att ni förstår att det är Arons. Det är inte hans bröders, utan det är Arons. Sen finns det ett villkor till. Jag ska göra dem kända. Det här tycker jag är så gulligt. För som om de inte vore kända utan mig. Det är klart de är. Ja, men det är ju Star Wars. Det är ju George Lucas. Nej, men jag ska inte göra dem så. Jag ska göra mina bilder kända. Genom att dela dem på internet. Och det gör jag med hjälp av Creative Commons. Och jag använder inte licensen by. Jag använder erkännande, icke-kommersiell, dela lika. Och det beror på att jag är lite rädd för att slåss med George Lucas. Därför har jag valt icke-kommersiell på dem. Därför att jag vill inte att det ska se ut som att jag försöker kommersialisera mig på hans produkter. Därmed ska jag lämna ordet till Jonas, eller till fråga kanske. Nu har jag haft mitt brandtal. Synpunkter, reflektioner. Bli arg på mig. Slå mig. Ja. Du. Hej, jag heter Magdalena och jag kommer från Riksarkivet. Och jag jobbar på enheten för audiovisuella handlingar. Mm. Och ingen skulle vara gladare än jag om vi kunde dela med oss av vårt material. Men för oss är det absolut en ledningsfråga. Så att jag känner att det är inte jag som borde sitta här, utan det är mina chefer. Kan inte du bjuda in mig så kan jag få slå lite på dina chefer då? Jo, absolut. Jag är jätteglad om du vill komma. Så att det känns som att det liksom bara brinner i mig av längtan att verkligen få delta i det här. Och jag vet att mina kollegor längtar efter samma sak. Men just när det gäller audiovisuella handlingar så är det ju så på institutioner där pappershandlingar är det normala, så att säga. Då hamnar de väldigt mycket i bakvattnet. Och det är så synd, därför att det är ofta mycket lättare att ta till sig. Absolut. Den typen av... Så att det var inte så mycket en fråga, men jag känner att jag ville försvara mig lite. Ja, då nådde jag fram i alla fall. Ja. Fler försvarstal. Då Jonas, då är golvet ditt. Jag har ju då fått äran att avsluta det här lite grann. Jag får börja med att presentera mig själv. Jag heter då Jonas Öberg. Jag är regionansvarig för Creative Commons i Europa. Låt mig återknyta lite grann till vad Kristina sa, för jag tyckte det var otroligt inspirerande att sa det här med att skapa en relation till verken. För det är precis det som det handlar om när vi tillåter bearbetning och tillåter förändringar av ett verk. Tillåter någon att skapa en relation till ett verk. Och jag har ett annat exempel på det, och det är alla svårt hatobjekt IKEA. När de ger oss en trave ved på golvet och ber oss att bygga ihop det här, gör en bokhylla av det. Så blir det helt enkelt inte en IKEA-bokhylla, utan det blir vår bokhylla. Och det är en del av deras modell. Och det är precis så som Creative Commons fungerar här också. Gör bilden till er egen. Jag ska försöka beskriva lite grann bara vad Creative Commons är. Jag ska inte gå in på detaljer i licenserna. Det är väldigt svårt att, med tanke på att vi inte vet riktigt vad ni har för bakgrund, gå in på detaljer som är relevanta för er. Utan vi vill ligga här. Ni har material framför er som ni gärna får ta med er härifrån. Som detaljerar lite grann kring licenserna när ni känner att ni vill ta till det. Och sen står naturligtvis redo att svara på frågor sen också småningom. Men bara så ni ska förstå organisationen och vad Creative Commons är.
Så Creative Commons är egentligen nätverk. Vi har ungefär 70 styckna organisationer, eller en affiliate som vi kallar dem, runt om i världen. Det innebär att Creative Commons finns representerad i ungefär 80% av Europeiska unionen, mer än 90% av den här IMF, World Advanced Economies. Så vi har en ganska stor sträckning. Vi är indelade i fyra regioner. Europa är en av dem. Sen har vi också Asien Pacific, där Chiaki kommer från. Vi har Afrika och vi har Sydamerika. Det är de fyra regionerna. Europa i det här fallet är väldigt, väldigt, väldigt stor. Vi sträcker oss från Island till Kazakstan. Kazakstan av kulturella skäl är knutna till Turkiet. De delar en gemensam bakgrund. Och Turkiet känns sig kopplad till Europa och därför blir också Europa väldigt, väldigt stort. Vad vi gör, ja, det beror väldigt, väldigt mycket på vart man faktiskt tittar på Creative Commons. Tittar vi på olika affiliates runt om i hela världen så är det väldigt olika intressen. Tittar vi i Danmark, vi har Christian här till exempel. Väldigt aktiva när det gäller musik framförallt, som licensieras som Creative Commons. Tittar vi annorstädes i Finland så börjar de arbeta just nu med glam eller ABM-sektorn och mer. Tittar vi i Frankrike, då är de stenhårda på den juridiska delen. Tittar vi på och tittar mer och mer på öppna utbildningsresurser. Så att intresset är lite olika beroende på vart vi tittar. Vad Creative Commons som huvudorganisation gör, för att vi har en huvudorganisation som är baserad i Kalifornien i USA. Vad vi tittar på just nu, det är framtiden för Creative Commons i termer av den licens vi har. De licenserna som vi tar fram, de har gått från snart 10 år sedan då. Vi har faktiskt vårt jubileum här kommer upp i december. Så det blir jättehäftigt om vi skulle kunna göra någonting tillsammans kring det 10-årsjubileumet. Men det lämnar vi till senare. De licenserna har gått från en version 1.0, växt upp till 2.0, 2.5, 3.0 och nu. Och hela tiden så har vi liksom anpassat licenserna lite grann efter vad som händer i världen och hur den juridiska situationen utvecklas. Och nu tittar vi på hur ska vi versionera upp den här till version 4.0 och vad är det som är viktigt då? Och några av de grejerna som jag vill dela med mig kring det här. Det går faktiskt in lite grann på vad vi har berört tidigare här också. Att vi har inte bara upphovsrätt idag. Vi har en upphovsrätt som är ståndsdelar, uppdelar flera olika delar. Vi har den ekonomiska upphovsrätten, vi har den ideella upphovsrätten. Vi har också en hel hög med närliggande rättigheter eller relaterade rättigheter. Rätten till framföra ett verk, databaser, samlingar, fonogram som man fortfarande kan kalla det i juristsverige. Och även videogram då. Och man har också sändningsrätter. Och idag så är Creative Commons en ren och skär upphovslicens. Punkt och slut. Det är den ideella upphovsrätten. Men i svensk jurisdiktion då, så kan vi inte ifrågasätta, eller vi kan inte avsäga oss den ideella upphovsrätten. Vi kan inte licensiera den på något sätt. Så att då är det egentligen den ekonomiska upphovsrätten som vi pratar om. Nu inför nästa version. Då tittar vi lite grann på vart gör vi egentligen den här gränsdragningen. Och hur lyfter vi egentligen in de här närliggande rättigheterna. Så att det också omfattas av Creative Commons-licensen. Så att Creative Commons kommer att bli inte bara en upphovsrättslicens. Utan det kommer att bli en licenspunkt för licensiering av digitalt material. Och i det så kommer det att ingå villkor för utsändningar, för fonogram, för databaser, för framföranden. Allting som den traditionellt sett känner att nej, men det är klart att om det här är CC-licenserat så ska jag också kunna framföra det här verket. Alla de grejerna kommer vi ta hänsyn till i den här licensen på något sätt. Exakt hur det kommer att ske, inte riktigt klart. Men vi är inne i en process nu som löper under det där vi tittar på hur det här ska se ut. Det andra, och det kan vara relevant att känna till i vissa situationer, det är att Creative Commons-licenserna finns i en grundversion. Det är den amerikanska, eller den internationella kan vi säga. Sen anpassas de här efter respektive jurisdiktion. Så det finns en anpassning till svensk lagstiftning som också är översatt till svenska. Alla de här licenserna är kompatibla med varandra. Så vi kan ta ett verk från Mark, använda det i Sverige utan problem. Vi kan använda det under den danska licensen eller byta över till den svenska licensen. De beter sig på likadant sätt.
Men de använder kanske ibland lite olika terminologi bara för att göra det här enklare att förstå för i det landet. Vad vi tittar på inför framtida versioner av licensen, det är att inte ha den här anpassningen. Och det är faktiskt en ganska gediget juridiskt problem att skapa en licens som faktiskt passar över hela världen. Men det är en av de frågorna som vi faktiskt försöker hantera just nu. Just för att även om vi har kunnat göra de här porteringarna och de här anpassningarna tidigare, så är det inte nödvändigtvis alltså bra att vi har liksom 70 olika licenser, även om de så att säga är kompatibla. Så vi fokuserar lite mer på att skapa, efter vår bästa förmåga, en licens som passar över hela världen. Och Martin här tror jag var inne på CC0, den här CC0, när han kommer ihåg de här tre lagren i licensen, att antingen kan den här CC0 bara vara en waiver, liksom bara säga att jag avsäger mig upphovsrätten i den mån jag kan. Om jag kan avsäga mig upphovsrätten, ja, då blir det en licens, då licenserar jag upphovsrätten. Om jag inte kan licensera upphovsrätten, ja, men då lovar jag i alla fall att jag kommer inte att stämma er på något sätt om ni så att säga inte stämmer mig. Det är naturligtvis en juridisk konstruktion för att överhuvudtaget få en licens som fungerar i så många jurisdiktioner som möjligt. Och liknande frågor är det vi håller på att styra med just nu i 4.0 då, för att se hur kan vi få det här framåt. Så att när ni väl sitter där på er kammare och ni börjar komma igång med att använda Creative Commons-licenser, då hoppas och tror jag att ni faktiskt kommer att vara framme, att vi kommer att vara framme till att ha en version 4.0 som ni kan använda då istället till att börja med. Den kommer att vara klar i slutet av året. Så ungefär till dess har ni på er att löpa det här internt i era instruktioner. Vi kommer fortfarande översätta den här till svenska, givetvis. För att det behöver fortfarande till en översättning så att folk faktiskt kan förstå vad det handlar om. Men samtidigt, en av fördelarna med Creative Commons, det är just att vi använder de här piktogrammen som ni säkert har sett på materialet framför er, som är väldigt lättförståeligt. Man behöver inte läsa hela licenstexten. Det räcker att liksom titta på de här piktogrammen och säga, aha, jag får kopiera det här så länge jag inte gör förändringar. Jag får kopiera det här så länge det inte är kommersiellt. Så att jag hoppas och tror att vi kommer att vara framme i december och ni likväl kommer att vara framme i december och faktiskt komma så att ni har den här baddarmärket i alla fall och kanske börja leka lite grann med public domain-material. På vägen dit så är det naturligtvis så att ni kommer att behöva hjälp och assistans. Om inte annat så kanske bara behövs någon som ja, ni kan ringa till, ställa en fråga, hålla handen, liksom säga att nej, men det här är inte så jobbigt. Alternativt om ni har chefer som ni vill liksom övertyga, men okej, då kanske vi kan hitta någon som kan komma in och ta den diskussionen så att säga. Så att inte ni måste göra med den när ni fortfarande själva sitter där och simtränar. Och vilken hjälp kan man då få? Ja, alltså vi har ju haft några här idag. Digisam är ju en part som ni ska ha utnyttja er av. Ställa frågor. Kristina är ju också då representant för Creative Commons Sverige. Så hon finns också tillgänglig i den mån hon har möjlighet. Men vad som är viktigt och vad som är intressant med just Kristina är att i och med att hon är Creative Commons Sverige så har hon bakom sig ett helt batteri med jurister i den mån det faktiskt behövs. Ett batteri med goda tänkare, inklusive Chaki och alla andra, som kan ge den hjälp och stöd som behövs. Ni har mig. Vilket för Sverige då är en resurs i och med att vi talar ett gemensamt språk. Jag finns inte i Stockholm, jag finns i Göteborg, men det är ändå lättare för mig att komma upp hit än att ta hit någon från Creative Commons i USA till exempel. Så att jag hoppas att vi kommer att höra av. Och med det så skulle jag vilja tacka för idag. Och jag vet inte om Kristina och Johanna, som ni har varit delaktiga i det här också, kanske vill säga någonting avslutningsvis. Jag tyckte du sammanfattade det jättebra. Tack så jättemycket, Jonas. Vad säger Johanna? Vi kan väl rekommendera den där vägledningen till Creative Commons som Skolverket har gjort. Ja, den är oerhört pedagogisk och lättfattlig. Ja, det finns material. Här har vi fantastiska, jag tror att den ligger här. Jag tror att länken funkar också. Eftersom det är jag som sköter webbplatsen så får ni titta på mina misslyckanden. Skolverkets guide
för Creative Commons för lärare. Det finns en länk här. Så kommer man in till den gamla versionen i och för sig, men den går fortfarande, det är ingen större skillnad. Det är heller ingen skillnad alls. Den stora skillnaden är något som jag inte ens behöver gå in på här. Men den kan man ladda ner som pdf och den är värd att ladda ner. Man kan beställa hem den också mot porto och avgift. Och den är ingen jobbig, den är 8 sidor. Mm. Den är liksom så tydlig, enkel. Enkel. Den vägen. Mm. Här är den. Så den är jätteenkel. Det är väldigt lite text. Det är lite text om vad är Creative Commons. Creative Commons 4 villkor. Och här står det hur man licensierar sitt material. Och här står det om de 6 olika licenserna. Och sen finns det en liten enkel beskrivning om hur man resonerar för att komma till rätt licens för sitt innehåll helt enkelt. Och det är nästan samma som ligger framför dem idag. Det är precis samma som ligger framför dem idag. Men det är bara det att eftersom Skolverket inte kunde vara sånt så att de ville bara prova vattnet. Utan de ville lägga på en ganska snäv licens. För den är snäv licens på den. Så översatte vi tillbaka, eller vi gick tillbaka till ursprungskällan, nämligen australiensiska Creative Commons. Där den finns i en by-licens. Och så gjorde vi en ny översättning. Och den här är också under by. Så att vill man bearbeta den så finns den att bearbeta. Och vill man ha själva ursprungsfilen så finns den också att tillgå. Jag ska säga att när Kristina skickade ut och sa att det här har vi gjort så blev det en folkstorm på interna Creative Commons-listan med folk som ville ha just den editerbara grejen för att kunna översätta den här till sitt eget språk. Ja, den, alltså pdf-filen som ligger på våran sajt på ISS-webben, den är upplåsningsbar så då kan man flytta på figurerna och ändra i texten när man skulle ha den på ett annat språk eller på något ABM, svenska eller något. Ja, nej men ja. Annars så jag vill också uppmuntra till, när vi ändå pratar om det, vi kommer få, Lawrence Lessig kommer att komma till Stockholm i oktober för att vara med på internetdagarna, alltså en av grundarna till Creative Commons. Så att i samband med det, och sen så kommer vi på webbskärmen ha ett litet småjubileum för 10-årsjubileet för lärare, eftersom jag jobbar med det. Bra. Ja, frågor? Reflektioner? Tankar? Nu går ni tillbaka till era instruktioner och så säger vi ska släppa ut materialet. Nej, vi börjar med public domain. Säger. Tack så jättemycket för att ni kom. Tack så hemskt mycket.